händer så mycket konstiga saker som jag inte förstår. Ibland är jag inte mig själv alltid. Det kommer ju inga fåglar. Jag har ju alltid älskat dansbandsmusik och velat vara en del av det som ger folk sån glädje och sånt hopp. Ja, nej, men jag ställer inte upp några intervjuer. Klick härifrån. Jag känner dig igen på Mutant Swing, skivbolag och kasin. Snacka med Pipet. Hej då. Det här är inte okej. Stäng av kameran. Han var försvunnen i 3 år. Jag tror inte att han minns någonting. Jag minns att jag var... att jag var lycklig. Hur ska vi göra?